Hallå världens bästa tittare och välkomna till en ny härlig dag. Post, det börjar bra. Då ska vi se, jag börjar härifrån. Titta. Jag tror att kullen kommer att få skuggsläm över hela sommarlov från Estrid. Här ser vi, skuggan ser väldigt nöjd ut. Och så börjar läcka skuggsläm från kullen. Hoppas att det inte blir så, Estrid. Och här har vi också från Elsa, 8 år, till sommarlov. Här ser vi också hur skuggslämmet liksom vilar under kullen och är redo för att bara skuggslämma ner hela parken. Det är läbbigt. Här har vi någon riktig gigant. Se. Titta! Någon som verkligen har pysslat. Jag får hålla den så här, tror jag. Till sommarlov från Selma. Här har vi massa olika stora bilder. Jag tror att det är kullen där med massa olika färger. Och så är något slags utbrott där på sidan. Den var häftig. Tack för den. Kul att se att det är så många som tycker om vulkanen och så. Vill lära sig mer kanske. Vilket passar ju bra. För idag kommer ju Johan tillbaks hit till oss och ska lära oss mer om vulkaner. Men först så ska jag lära er mer om vilka filmer som det blir idag. De här. Supertipset. Arthur Excalibur. Och familjen Valentin. Kapten Doris, hallå! Ja, hallå? Ja, hallå? Kom! Vi ska titta på film! Åh, film! Jag älskar film! Ja, kom då! Fast vänta! Har ni stoppat vulkanen än? Inte gjort. Ida håller på att leta efter underjorden fortfarande. Jaha. Nej men då stannar jag här. Men snälla. Kom Doris, vi har ju popcorn. Det kan du inte säga nej till. Popcorn? Nej, det kan jag faktiskt inte säga nej till. Ja, kom nu då. Supertipset börjar ju snart. För vulkanen är stoppad. Jag tänker inte bli skuggslämmad en gång till. Gott! Ja, jag fattar. Hoppas att det var gott i alla fall. Ida! Hej! Hur går det? Hej på er också. Ja, du letar fortfarande. Ja. Hittar du något? Nej, inget alls faktiskt. Ja, men du, vet du vad? Paus här där. Kom och sätt dig här. Vi kollar på film istället. Jättegärna. Du måste ha letat över hela parken. Vad blir det? Supertipset. Åh. Nej. Nej! Nu missar jag slutet igen. Jag missar ju alltid att hämta telefonen. Karo kan ju ringa när som helst. Ida! Ja, jag tyckte jag såg sommarskugga, men det var något annat. Har jag missat något? Ja, eller Ylvas supertips. Oh. Här får du se. Kolla! Wow! Det är så fin! Verkligen. Och titta, det är ju ni! Ja, vi fick vara med där. Och kullen. Skuggsläm, men... Luktar den inte lite prutt? Va? Tycker du? Oh. Ja, jag vet inte. Men vi måste ju smaka. Fast alltså, jag tror faktiskt inte jag kan äta den här. Jag tror den innehåller ägg och jag är allergisk. Så det får den helt för dig själv. Okej då. Ja, men då smakar jag för båda. Ska vi se här. Åh, helt mojsig. Kom igen då. Eller? Absolut, den var god. Jag känner mig lite konstig i kroppen bara. Alex, är du okej? Jag har något med magen som... Ja, vänta nu. Förlåt, Ida, det var inte min flit! Det var inte min flit! Nej, men förlåt!
Jag vet inte alls var det kommer ifrån. Jag sa ju att vulkanen luktar prutt. Tror du att det är den som gjorde det? Varför? Nej! Vänta, vänta, vänta. Ida, det här är inte bra. Det kommer mer. Vänta, vänta, vänta. Du, vet du vad? Jag går och löser det här bara. Jag kommer sen! Alex. Ja, men nu är det i alla fall dags för dagens gäst. Välkommen Vulkan-Johan! Hej Johan! Hej! Välkommen tillbaka! Tack så mycket! Det är inte så att du vill smaka lite på vår vulkanbakelse? Ja, jag tyckte den verkar lite annorlunda. Ja, annorlunda är nog rätt ord. Men du, vi är väldigt många som har sett fram emot ditt besök. Och det är ju för att vi ska prata lite mer om kända vulkaner i världen. Absolut. Var ska vi börja någonstans? Jo, vi pratade ju förra veckan om att det finns kontinentalplattor runt om i världen som liksom... Ja, vad var kontinentalplattor nu? Jo, det är de olika delarna av jordskorpan som liksom ligger som ett pussel och skaver lite på varandra. Ja. Och vissa glider isär, som här i Atlanten, och andra krockar med varandra som in där havsbotten dyker in under Sydamerika till exempel. Och de allra flesta vulkanerna i världen, de finns ju kring de här plattgränserna runt. Krockar och så blir precis, det händer så himla mycket i jordskorpan där, så den här varma manteln under, den kommer upp i de här områdena. Mm. Men det finns vissa andra vulkaner som dyker upp mitt på såna här kontinentalplattor. Och vi ska titta på Hawaii, som är en liten ögrupp som ligger här, mitt ute i Stilla havet. Och om vi tittar på jorden i genomskärning igen, alltså hur jorden ser ut inuti, så har vi jordens jättevarma mantel. Och så kommer det upp såna här heta fläckar på vissa ställen. Hotspots. Där smält mantel stiger upp mot den här jordskorpan. Och kontinentplattan, Stilla havsplattan i det här fallet, den rör på sig ovanför den här heta fläcken. Det innebär att när jordskorpan flyttar på sig och kontinentplattan liksom flyttar på sig ovanför den här fläcken, så blir det på olika ställen som den här magman kommer upp från jordens inre. Och då blir det öar? Precis! För det bildas nytt berg, och då kan man se att de öar som ligger längst bort från den här heta fläcken, det är de som är äldst, som har varit ovanför den heta fläcken för länge sedan. Och ovanför den heta fläcken nu så kommer det upp nytt material som kan bilda nya öar. Wow! Du, tror du att det finns en sån där fläck, het fläck under vår skuggstensvulkan? Ja, det är inte omöjligt. Men den är nog på ett lite annat sätt då, med skuggsläm istället för magma. Okej, som en skuggsläms hotspot. Ja, men precis. Wow. Det vore lite läskigt. Ja, men finns det någon annan vulkan än precis. Den där? Om vi tittar på Nordamerika här, på USA, så finns det en jättestor nationalpark som heter Yellowstone. Och den, här är en bild den var från här? Den. Precis, den är här. Okay. Och den här jättestora nationalparken, det är en hel jättestor vulkan som är en supervulkan. Men vänta, var är vulkanen? Hela det här stora området är vulkanen. Den är jättestor, flera mil. Alltså som från Malmö till Helsingborg eller från Stockholm till Södertälje. Alltså många mil. Det är ju helt otroligt. En jättevulkan. Men den har utbrott väldigt sällan. Okay. Så senast är för flera hundratusen år sedan. Alltså långt före istiden och allt det där. Oj. Mm. Häftigt. Men det kan bli enormt stora utbrott. Oj, ja, jag hoppas inte att vår vulkan får ett så stort utbrott. Ja, att den får något utbrott överhuvudtaget. Men nu ska vi faktiskt kolla på arter och Excalibur. Sol, vind och vatten är det bästa som jag vet. Men det är på det jag tänker i hemlighet. Ja, vi tänker mycket på vulkaner i sommarlov just nu. Och det är för att vi vill lära oss så mycket som möjligt så att vi sen kanske kan få stopp på vår egen skuggslemsvulkan. Och då är det tur att vi har vulkanexperten Johan på besök idag. Och Johan, vad ska vi prata mer om? Jo, nu ska vi titta lite på vulkaner som ligger lite närmare Sverige. Mm. Så vi har ju Sverige här uppe. Mm. Och här nere i Italien så är vi ju ganska nära en av de här kontinentplatsgränserna.
Så där finns det en vulkan som heter Vesuvius. Som pizzan? Nej, inte riktigt som pizzan. Okay, okay. Utan som vulkanen. Okay. Och den finns här som ett jättestort berg utanför staden Neapel, mitt i Italien. Och det här är en väldigt aktiv vulkan som har utbrott lite då och då. Oj. Ja, absolut. Och ibland ganska stora utbrott. Och ett av de allra mest dokumenterade utbrotten som den har haft, det skedde för ungefär 2000 år sedan, under tiden för Romarriket. Och då hade den här ett jättestort utbrott som skapade en jättestor pelare av aska. Och den här pelaren som bara rykte upp ur vulkanen, den föll sen ner och rann ut för vulkanens sidor ner över en forntida stad som hette Pompeji. Mm. Och Pompeji, det är nu en ruinstad som arkeologer gräver ut. För när all den här askan hamnade ovanpå den här staden så bevarades allting i staden väldigt väl. Så man kan gräva ut och hitta hur byggnader och kök och verktyg såg ut för 2000 år sedan. Men tänk om det blir så för oss, att det blir en så stor skuggslemsutbrottsvulkan att vi blir helt inpackade och konserverade. Ja, men jag tror inte. Den har verkat ganska lugn, eller hur? Ja, vi håller tummarna. Ja, vi hoppas på det i alla fall. Ja. Vi ska titta på en annan plattgräns också. Aha. Och den finns här ute utanför Portugals kust. Mm. Och det är ungefär här? Precis, det är här ute, mitt i Atlanten. Aha. Och den här är lite speciell, förstår ni. För här har vi den afrikanska plattan och den europeiska plattan och den amerikanska plattan som bildar en trippelgräns. Mm. Så det är flera plattor som är på samma ställe här. Och dessutom så tror man att det kanske finns en sån där hotspot under där också. Och det här, alla de här sakerna leder till att det blir väldigt många olika sorters vulkanism samtidigt. Mm. Så det finns både såna här stratovulkaner. Mm. Som är de här toppiga bergen som vi tittade på förut. Och så finns det annan sorts vulkanism också. Som gör att i marken så liksom kokar det. Och blir en massa gaser. Och det kan lukta väldigt illa. Oj, ja det känner vi ju igen. Alltså? Ja. Ja, från den där vulkantårtan. Mm. Mm. Det kan lukta lite prutt faktiskt om de här vulkanerna. Så här ser man hur det liksom ryker ur marken på Azorerna. Mm. Och det är faktiskt så att vulkanismen gör att det blir varmt i marken. Wow. Så på Azorerna har man gjort en speciell nationalrätt där man kokar maten i värmen i marken. Oj, vad häftigt! Alltså det här är så spännande! Snart ska vi ju prata lite mer om vulkaner i Sverige. Men först ska vi kolla på familjen Valentin. Försvann Alice rakt in i ett av sina minnen nu? Ja, vi får se i nästa avsnitt. Men visste ni förresten att det har funnits vulkaner här i Sverige? Ja, jag hade ingen aning. Men vilken tur att vi har dig här, Johan, så du kan berätta lite mer. Absolut. Det är ju så att de här kontinentplattorna som vi pratade om, de har rört sig ganska mycket över en väldigt lång tid. Och för ungefär 150 miljoner år sedan, alltså jättelänge sedan, samtidigt som dinosaurierna levde, då såg världen helt annorlunda ut. Och då fanns de här plattgränserna på lite andra ställen också. Mm. Och det var faktiskt så att alla kontinenterna, allt som är rött på den här kartan, det satt ihop. Och så gick det en liten plattgräns här i Sverige. Oj! Genom Skåne, där vi är nu faktiskt. Så det har funnits vulkaner i Skåne? Precis. I den här plattgränsen så blev det vulkaner. Och de resterna kan vi faktiskt se spår av i Skåne idag. Det finns faktiskt över 100 kända vulkaner i Skåne. Över 100? Men har du något exempel? Jo, om man åker till den här platsen som heter Gällabjär som ligger utanför Röstånga i Svalövs kommun, mitt i Skåne alltså, så kan man hitta den här kullen som faktiskt är en gammal vulkankulle. Wow! Och den är ganska lik den vulkankullen som vi har här, va? Ja. Det stämmer ju verkligen. Ja, då vet vi att det kan finnas vulkaner. Och så får ni hålla utkik om ni är i Svalöv.
Men nu är det faktiskt dags för oss att göra ett eget litet vulkanutbrott. Ja! Vilken fin vulkan, Alex! Ja, tackar, tackar. Det är en sköldvulkan. Tanken är ju då att utbrottet skulle bli lite lugnare än sist. Så Johan, vad är det för blandning idag? Jo, nu har vi förberett med lite vatten, lite karamellfärg för att det ska se ut som lava och några droppar diskmedel. Nu ska vi bara hälla på lite ättika och så sen gör vi själva utbrottet med bakpulver. Okej, nu häller vi. Spännande. Häller vi på det här ända upp till kanten. Okej. Behöver man akta sig? Ja, man kan nog ha en vuxen med sig i alla fall. Okay. För den här ättikan är lite stark. Då räknar vi ner. Ja, tre, två, ett, kör! Oj, oj, oj. Nu kommer det. Gud, vad coolt. Ja, titta nu. Nu läcker det. Långt och fint. Som en lavasjö. Ja. Wow. Åh, ser du hur det rinner? Ja, den svämmar över. Ja. Titta, så här ser det ut. Ja, vad fint. Nej, nu är den igång igen. Vad ni än gör, stå still! Sommarskuggan! Nej, ta inte mig! Ta Ida! Nej, inte gästen! Det där är vår Johan! Åh, oh, nej! Det är vår gäst! Nej! Ja du, oj, Johan. Tack så jättemycket Johan för att du kom hit. Och ja, tack för att du har lärt oss om vulkaner. Lite spännande. Vi säger väl hejdå då. Hejdå.